Hej! Nu ska jag visa hur jag gör riktigt smarriga teriyaki lax wraps. Ett långt ord att säga, men kort tid att laga. Men framförallt superduper smarrigt. Det är inte för inte man säger att fisk är världens bästa snabbmat. Det är ju den godaste och nyttigaste snabbmaten. Men framförallt så är det blixtsnabbt. 10 minuter eller faktiskt ännu mindre tid tar det att laga den här rätten. Det här är den optimala FF-maten. Riktigt smarrig, fast finger food. It's a wrap!